den sån här bombastiska titeln då med tydlig samhällsnytta genom digitalt samarbete med API och integration. Det är både liksom bombastiskt och lite mer sådär down to earth. Men jag tänkte det jag ska prata om är verkliga erfarenheter. Visserligen lite visioner, men som det kommer ner i de erfarenheter som vi har haft från de olika case som vi har jobbat med. Den andra bilden visar egentligen hur jag brukar beskriva vad vi jobbar med. Själv är jag då vd för det här bolaget Red Pill Impro. Och vi jobbar med de här grejerna. Jag ska inte berätta, om man tittar på de här röda grejerna, det är det vi gör mest. Digital transformation, det jobbar vi ju alla med, så det är ju lätt att säga. Sen kan man bryta ner det lite saker. Jag ska inte gå in på det. Det kan vi prata om senare. Jag hade ju också lite, precis som Thomas sa, lite utmaningar med... eftersom vi är ett bolag som jobbar med alla de här sakerna, men under huven så jobbar vi med öppen källkodsbaserade produkter. Då. Och renläriga som vi är, så är våra datorer, våra PC är i Ubuntu och vi kör LibreOffice då. Och då får man ju den här filtypen ODP då. Och det var samma sak där, det var lite svårt att skicka in den här. Men jag har fått börja med en Windows-dator och köra Office, tyvärr. För det finns ju upphandlingsenheter på olika företag. Ska vi inte prata om det? Ja, vad ska jag prata om då? Vad har jag lärt mig? Och det som ni vet, att söta katter skapar ju en sån här skön känsla. Det är hos oss alla och det vet ni att alla provar med och därför kör jag det också. Det är en fakta som vi nu vet om då, att tack vare den här känslan som man har när man tittar, när man kommer en föreläsning så handlar det inte så mycket om fakta utan det man tar till sig är känslan. Och det handlar ju faktiskt likadant när det gäller upphandlingar och så. Så om man tar med sig den här känslan då så kan jag ha en liten disclaimer för min vad ska jag säga, PowerPoint bullet bonanza som kommer sen. Det har jag i alla fall lite ursäkt. De saker som jag pratar om då, det kommer vara visioner. Och egentligen så har jag sett när jag pratar med olika myndigheter och även privat sektor så kokar allting ner till att alla vill göra varje dag lite bättre. För ett företag eller för dig som medmänniska och så. På något sätt så kokar det ner till det. Och de medlet som jag ska prata om idag då, det är det här med API-management och integration. Så att det blir väldigt, kan man säga, väldigt brett och sen väldigt smalt på en gång. Vi har ju sett andra föreläsningar idag som är mycket bredare. Idag. Nu smalnar vi av det på ett enda område och så kokar vi ner ordentligt och vrider och vänder i det. Så hoppas jag att det kan finnas någon liten bit på teknik och någon liten organisationsbit som man kan få med sig. Och då kan man ju undra då liksom, kanske då, varför får jag prata om det här? Är det någon mening att lyssna på mig? Det kan ju inte jag säga, men jag har ju någon sorts bakgrund i alla fall och det har... Dels så har jag hos Ylva tagit initiativ till att öppna datarådet en gång i tiden på IT- och telekomföretagen och varit ordförande i det under de första åren. Och hade en väldigt liksom, brandverkning för med öppenhet och öppna data och där fick man mycket insikt. Sen har jag gjort ett antal intervjuer med olika myndigheter som vi har jobbat tillsammans med, verksamhetssidan. Hur de ser på det här och vad de har gjort rent praktiskt och vilka utmaningar. Sen har vi ett gäng... faktiskt case då runt den här tekniken då med API management som kom för ett par tre år sedan då. Så vi har faktiskt kokat ner 17 case på det här som vi har jobbat med och sen har vi försökt extrahera ut saker och ting ur det. Så att jag tycker i alla fall att jag kan försöka förmedla det. Åtminstone. Det känns som jag ligger fel. Det ligger en bild fel på något sätt då. Eller inte. Så där. För om vi tittar på den biten då, just det området runt API management, ni ska få se så mycket sköna goda exempel sen. Men just det området så brukar man ju, många av er som vet vad det är. Men för säkerhets skull så definierar vi lite här i alla fall. Och när man definierar det här området så brukar man säga det att vad är det för nya grejer vi får? Vi får en massa nya möjligheter med det som vi kallar API management. Eller som Thomas kallar det för API Gateway. Och det är alla de här sakerna runt omkring. Vi har ett API idag, det finns ju överallt, det vet vi. Vad kan vi få för nya saker? Vi kan lära, vi kan få säkerhet. Vi kan hantera versionshantering. Vi ska komma in på sen varför det är bra. Vi kan övervaka, monitorera. Vi har en gateway så vi kan liksom skicka det vidare någonstans. Vi har också en utvecklingsportaler. Så att utvecklare kan använda våra API:er som vi har skapat på ett bra sätt.
Vi dokumenterar dem så de ser likadant ut. Och vi publicerar dem för användande. En massa sköna grejer som man får paketerat i nya produkter och tjänster. Som man inte haft på samma sätt tidigare. Det började komma för några år sedan. Det börjar bli väldigt mer och mer vanligt nu. Och då måste man tänka på lite olika saker. När man ser att man får med sig alla de här sköna grejerna, då tänker man ju ganska fort på. Och det märkte mig när vi började prata med kunder för några år sedan, att det var inte bara en teknikfråga. Det var väldigt mycket av hur vi ska använda de här nya möjligheterna på olika sätt. Och då blir det att man behöver faktiskt titta på om man, hur pass API-redo är man. Och som man ofta tänkte så är det en teknik, men det är det inte, utan det är alla de här aspekterna. Det är organisation, det är design, hur utvecklar vi, hur visualiserar vi saker och övervakar vi det. Vi gjorde en enkel modell då egentligen, med en traffic light-modell. Man börjar ju att gå igenom vad man är. Så det är väl den första lärdomen. När man får med sig en massa nya grejer, då ska man inte kastas ut i tekniken bara, utan man ska först se vad man kan använda dem till och hur de kan stötta organisationen. Då, med det sagt då, hoppar vi in i erfarenheter. Och det är just runt API-management. Men för att ge en liten bakgrund och se hur lika det är i myndigheter och i den privata sfären just nu, så tänkte jag ta lite exempel ifrån olika privata branscher också. Om vi tittar på detaljhandeln till exempel. Då har vi det konstigt nog, så säger de också att vi ska göra varje dag lite bättre då. Och för dem handlar det mycket om den här flexibel kunddialog, att alltid vara uppkopplad med kunden. De vill ju hela tiden veta vad vi ska handla och allting. Men hur de löser det, liksom erfarenheten med hur de löser det här då, det är ju att vi har sett att API har man jobbat med länge. Detaljhandeln har lång användning av API:er ifrån sitt centrala IT ut till butikerna. Eller till en app till dig som användare på ICA eller Coop eller så vidare. Man har full kontroll på hela kedjan. Så fortsätter man att jobba. Men det kommer upp massa nya frågor runt det här när man skapar API. De har många API:er, många utvecklargrupper. Man får problem med versionshantering. Vad händer när en utvecklargrupp ändrar sitt API och en annan utvecklargrupp ska börja använda den, fortsätta använda den? Speciellt när vi har API som används ute i kassa- och butikssystemen och hos kunden, så blir det stopp liksom i dialogen, som kan vara väldigt allvarligt såklart. När man använder sig, då har man det viktigaste för dem med API-management, det är att ta till sig den här med versionshanteringen. Vi har ett system som hela tiden håller kontroll på att vi har rätt version, vi kan lägga ut en ny version, vi talar om för utvecklaren på andra sidan hur länge den kommer att finnas och så vidare. Jag hoppas snabbt vidare på nästa. Jag rullar på lite här. Ni får ställa frågor såklart. Och vi har en tid att passa. Eller inte klockan 2-3, eller hur? Så att jag rullar på. Transportsektorn. Vad säger de då såklart? Att göra varje dag lite bättre såklart. Och vad de gör, det är att de vill fokusera på sin kärnverksamhet. Om vi tittar på sådana här bolag som SL, SJ, Västtrafik till exempel, som vi har hjälpt. De började med att bygga sin egen app på sina tidtabellfunktioner. För några år sedan så tänkte de att det här är inte något som vi vill jobba med längre, utan vi bygger oss ett API. Jättebra. Och plötsligt så har de en utvecklar-community på flera tusen utvecklare och små företag som använder deras tjänst. Då uppstår ju det nya problemet då. Det är ju liksom att hantera hela den här communityn av externa företag här ute. När de inför då möjligheterna med en API-management-plattform och de möjligheterna som det var krävdes av dem, för de kunde inte längre hantera den mängden av förändringar som man gör. Och hur påverkar det alla? Om vi har 2000 olika företag där ute och så gör vi en förändring av en version i appen eller i API-t. Och då vet vi vad som händer då. Att plötsligt så fungerar kanske inte 2/3 av de här tidtabellsapparna. Och det blir badwill och det blir tidningsskriverier och så vidare. Så det är naturligtvis en servicefunktion. En hög servicegrad är ju extremt viktigt för dem. Så där har man ju, ser man, när man får med nya möjligheterna så måste man också skapa en väldigt stark serviceorganisation som kan hantera alla de här utvecklarna utåt. Det är en helt ny organisationsdel.
som vi ska kolla lite på. Om man tittar på industrin så handlar det mycket om förädling av information för att kunna göra vardagen lite bättre. Vi tänker på Scania och deras lastbilar. Man plockar ju numera in information från lastbilar och alla möjliga system. Och sen så förädlar de i sina system. Man tittar ju på att kunna göra det för att kunna göra det från många fler typer av, inte samma märke kanske, utan och sen kunna förädla. För det som Scania är bra på, det är att hantera all den informationen man får in från alla sina bilar och kunna optimera den verksamheten. Så i deras fall, industrins fall, så handlar det mycket om de IoT-lösningarna. Och då blir det ju hög prestanda, för det är väldigt mycket som ska in. Och vad behöver då våra API-system hantera? De behöver hantera hög prestanda. Och de här API-management-lösningar vi har kan göra det. Och här kommer jag till en liten teknikbrasklapp då, som vi ser. Det är ju att det gäller att i de här systemen att hantera en fasad, inte lägga på för mycket logik, inte lägga för mycket intelligens i API-management-plattformen, utan det hanterar vi i verksamheten. Den sista då, innan vi hoppar in på myndigheterna lite grann. Om vi tittar på finanssidan så här händer ju mycket spännande saker nu som verkligen är i det här samma område med API och API-ekonomi. Och det är ju naturligtvis det nya payment service-direktivet från EU som säger att alla banker måste släppa ut sina tjänster via API-er. Det är ju ett gråt och tandagnisslan. Men i första skedet. För det kostar mycket och är jobbigt och det är proprietärt. Och är det någon som vill ha kontroll på hela kedjan ända till våran plånbok så är det ju bankerna, det vet vi. Men med det här direktivet så skapar det istället också möjligheten till open bank-lösningar som många länder, bland annat England och många andra, har kommit mycket längre än vad Sverige har gjort när det gäller att ha öppna banklösningar med öppna API-er. Och det som är intressant med det här tycker jag att det skapar, vi har jobbat med flera banker och det som är intressant med det här tycker jag är att det finns de olika som bara vill uppfylla direktivet och de andra som vill göra en jättebra serviceorganisation. Och plötsligt ska massa stuprör, det här gäller ju för alla stora företag, först ska massa stuprör som har jobbat på olika sätt jobba ihop om ett och samma gränsyta ut mot kunderna. Det är det ena. Och det andra, plötsligt ska en organisation, och det här gäller alla som har haft kontroll på flödet ända ut i kunden. Plötsligt ska den organisationen släppa kontrollen någonstans. Och då händer det, då har vi sett då, om vi tittar på stora organisationer, om vi tittar på just banker, händer två saker. Det ena är att det blir panik i säkerhetsorganisationen. För man vet inte längre vad säkert det är. Det är inget konstigt. Liksom, för om man har hela kontrollen så har man koll på säkerheten. Släpper man det på någonstans i mitten så måste man plötsligt definiera vad som är säkert. Och det har vi sett överallt. På alla kunder där vi går in och pratar om e-managementfrågor så är det vad är säkert. Och vår lärdom är där att det måste man definiera själv. Det är ingen som kan tala om vad som är säkert. För det blir ju en trade-off mellan användbarhet och säkerhet. Tillförlitlighet då. Så tillräckligt säkert, det är något man måste definiera. Och samtidigt då när man, så blir det ju nya typer av kunder då. Om vi tittar på banken, det blir en ny kund, det blir en utvecklare som är kunder som använder API istället för slutanvändaren då. Och då blir det en helt ny serviceorganisation, en sån teknisk serviceorganisation. Och det blir en väldigt stor ny utmaning för det stora och det är väldigt tydligt just på banker. Hoppas det är okej. Eller många från bank här? Ingen. Då kan man säga vad som helst. Nu ska jag gå in på de här myndigheterna i alla fall. Jag har tre myndigheter som jag skulle prata lite extra om. Och det är de här tre. Har vi någon från Arbetsförmedlingen här? Ingen som. Jag ska inte ställa någon fråga. Det kan vara intressant. Är det någon från Skatteverket? Då kan ni ju sen direkt eller efteråt såga mig om det är fel. Lantmäteriet hade vi någon? Nej. Okej. Okay. Då sparar jag Skatteverket till sist.
för säkerhets skull. Okej, okay. Här är det ju verkligen, verkligen att göra varje dag lite bättre. Det står nästan exakt så kanske på flera av myndigheternas hemsidor. Om man tittar på Lantmäteriet, de har ju hållit på väldigt länge. Ni vet ju vad Lantmäteriet, att de är liksom avgiftsfinansierad myndighet och tar betalt för geodata. Allt det där vet ni. Och att det går ifrån att vi levererar ett geodata på ett sätt till att vi levererar på andra sätt som API framåt. Men det som är lite nyare, det är ju att man vill mer och mer försöka släppa ut mer och mer information som öppna API-er. Och det kan man ju... Jag hade tänkt att sudda det där. Ni vet vad jag tänker. Det som man själva säger på Lantmäteriet, att vid stora krisinsatser idag så kan man säga att det finns ju geodata från Lantmäteriet då, har funnits och finns, men som kostar någonting. Och kommun och landsting har ju avtal för att köpa sånt där. Men det är också det att det finns andra sätt att få geodata. Och andra system använder geodata som är billigare, typ Google Maps och så vidare. Och andra typer av information. Vilket gör att lägesbilder i krissituationer idag inte är riktigt entydiga. Och ni vet själva, det är offentlig information att just vid den här stora branden runt Sala här, skogsbranden, så var det ju svårt att komma fram och hitta fram på rätt ställe på grund av att kartorna var inte samstämmiga för olika typer av organisationer. Hade man helt öppna, helt gratis API-er, öppna API och öppna kartdata, så hade man kanske kunnat undvika det. När jag tittar på de här tre myndigheterna, då har jag dels jobbar vi med dem själva. Vi jobbar med dem teknikmässigt, API-strategimässigt. Jag har intervjuat folk i verksamheten och så vidare, även på Skatteverket. Så att det är den informationen jag försöker koka ihop lite här då. Och då kan man ju titta lite organisationsaspekter och lite teknikaspekter. Runt det här liksom medlet att nå visionen, som vi säger, det är API-management. Det är där jag, API-management, det är det jag fastnat för. Resten tar vi inte idag. Om man tittar på organisationssidan så vet vi att de har levererat geodata länge då. Men man har också haft integration, jobbat med integration länge på Lantmäteriet. Och hur gör vi då för att plocka in det här nya då med API-er, ansvaret liksom, för ansvaret för att ha servicen mot alla där ute som ska jobba med den? Det lägger man in i sin ordinarie integrationscenter. ICC står ju för integrationskompetenscenter. Och det här är det precis som vi känner igen samma fenomen som privata aktörer, såklart att det är servicegraden som är det viktiga här. Servicegraden mot utvecklar communityn utanför den egna organisationen. Det är den som är viktig för att vi ska få innovation. Så att av alla de här hela tiden så är det otroligt fokus på den här service mot någon extern. Och här tycker jag en väldigt stor förändring man ser på myndigheter som har skett över tid då. Att från att vara en kontrollmyndighet, kontroll och hålla allting inom sig, så vill man släppa ut mer och mer att möjliggöra för oss andra aktörer att göra rätt. Om man tittar på, istället gå på tekniksidan på Lantmäteriet då, där har man valt det öppna, om vi ska gå in på semantik då, så här, öppna API-er då. De har valt att definiera öppna API-er är någonting som är nästan helt öppet. Men inte så öppet att man inte talar om vem man är. Och det är ganska, och tanken där att alltså, helt öppet som öppna data, så då ska man ju inte behöva registrera sig om man kan använda det och återanvända hur mycket som helst då. Men de här öppna API-erna får använda geodata gratis, måste man ändå registrera sig. Och tanken är med registrering är att inte att hålla koll på att man kan hjälpa utvecklaren. Man vet vem det är, man kan tala om att det kommer en ny version, man kan tala om att man stänger ner den här API-et. Man kan faktiskt frottla, det vill säga strypa om det är så att det används för mycket och så vidare. Och informera om nyheter. Så det är mer en informativ. Och nu finns det ju, som ni ser, öppna API för kartor ner till 1 till 50 000. Och sen så får man köpa om man ska ha bättre upplösning. Ett annat sätt är liksom att de har haft
de har haft mycket API:er på Lantmäteriet tidigare, men i och med att de försöker standardisera den runt en plattform, det blir lätt att olika avdelningar gör sina API på sitt sätt. Det blir krångligt för att utveckla communityn utanför och hålla reda på det här. Så istället försöker man standardisera runt ett sätt att jobba. Man får en enklare, bättre serviceorganisation, inte massa utspridda saker. Och sen och för hålla koll på det här, men vi har ju Lantmäteriet har ju kartor som är försvarshemliga, superhemligt, och så har de kartor som man får köpa med SLA och så har de helt öppna. Då har man liksom rent infrastrukturmässigt så har man det helt olika säkerhetszoner. Det är viktigt för dem. De valde ju på API management sidan att köpa en plattform som är open source baserad, samma för övrigt som Försäkringskassan har. Och de gör ju samma sak här som Försäkringskassan. De provar först med en helt öppen källkodsbaserad produkt. Och sen köper de kanske konsulttjänster på det. Och sen i steget och provar vidare ett tag. Och sen så när de kommer in och känner att de vill ha support. Så kommer man i tredje steget och köper support. Från en leverantör då hoppas förhoppningsvis oss. Och så kan man lättare skala upp på det sättet då. De fick en väldigt snabb uppskalning. Egentligen då, ja, blev det någon samhällsnytta av det här då? Och det är mycket av de här som håller på med massa saker så är det lite förväntad samhällsnytta. De förväntar sig att man ska sänka kostnaderna genom att man... Om ni tänker på YR, de här YR.no i Norge med SMHI i Norge. De gjorde all sin... väderinformation helt öppen, vilket gjorde att de kunde använda hela säljavdelningen till någonting annat. Det är en stor kostnad för en säljavdelning för att sälja liksom väderinformation. Istället så kunde de ha helt öppet och så kunde de jobba med andra saker. Och det blev till slut en väldigt stor vinst på det. Det är samma sak man tänker på sikt här. Nu gjorde jag det misstaget här, säger att jag skrivit det här med att man skriver någonting, att man tjänar 200 miljoner som jag skrivit där. Då måste man ju ha liksom lite tott på fötterna. Och jag kan inte riktigt förklara det. Men det finns en Erik Lackoma på Handelshögskolan. Gjorde en utredning förra året åt Vinnova, tror jag det var. Så hela den finns laddad ner på Lantmäteriet. Det handlar om att man har en stor kostnad, man har en möjlig intäkt på kanske 8 miljoner, 100 miljoner, men också en kostnad för att utveckla det här på 600 miljoner och så fick man 200 miljoner kvar. Inga frågor på det, hoppas jag. Men det finns en lång, fin utredning om detta. Okej, vi hoppar till Arbetsförmedlingen då. Hur ser det ut där? Ja. De har ju sin vision på hemsidan då. Vi gör Sverige rika genom att få människor och företag att växa. Det låter ju jättebra såklart. Och så det ska underlätta för att de ska mötas och så vidare. Men tidigare har Arbetsförmedlingen på samma sätt varit en ganska sluten organisation då. Och nu har de en stor förnyelseresa där det gäller att, som det står här då, öka kund- och samhällsnyttan på något sätt då. Och som man... inte citerat, men om man kokar ner det egentligen så är det, eller som man också faktiskt själv säger, det gäller att visa sitt existensberättigande, såklart. Eftersom marknaden för att skapa arbeten och hjälpa varandra arbeten har vi sett, har ju förändrats så mycket. Man får, liksom, det är ju rekryteringsbedyrare, det är LinkedIn, det är självsökande och Arbetsförmedlingen har fått mycket kritik för att inte hänga med i den vändan. Nu vill man göra någonting åt det och håller på att göra någonting åt det. Och det man gör då, det är att vad man egentligen säger då, man ändrar sig och säger att varje person som får en anställning i Sverige, det är bra för Sverige och det är bra för Arbetsförmedlingen. Det är en fundamental skillnad mot att hålla sig att vi ska anställa alla som Arbetsförmedlingen kanske sa förut. Och det är lite grann att man ska skapa mer, liksom låter mer oss arbetstagare ha hand om ärendena. Man satsar på kanalstrategi som är digital först och främst. Det är det absolut viktigaste, så att man skapar möjligheter för de här mötena som ska ske. Jag tar den också. Och det gör man genom det, och det som är nytt för deras del såklart, eftersom vi pratar om API och API management, det är att de vill tillgängliggöra den information man har internt ut
på något sätt. Och det är tydligt att det finns en tydlig koppling mot rekryteringsbolag som man aldrig haft förut då. Och hur ska vi jobba med rekryteringsbolag då? Naturligtvis genom att skapa ett API så att man kan nyttja informationen, men också så att Arbetsförmedlingen kan berikas med information från olika typer av rekryteringsbolag. Man vill ju från Arbetsförmedlingen bli den här informationshubben. Och hur ska man kunna bli det? Jo, genom att ha bra API och ha API-hantering för att kunna få in och plocka ut information. Och skapa innovation externt och få mer jobb. Halleluja, så ni vet. Men först, naturligtvis, rent IT-mässigt och även verksamhetsmässigt måste man ju få kontroll på flödet. Och när man får kontroll på flödet så måste man ha kontroll på själva användandet av informationen. Och det är via API-management. Nu, det som händer när man nu börjar tänka att nu ska vi släppa ut allting på API, så är det första man tänker, det är ju en teknikfråga enbart. Vi gör ett API och så släpper vi ut det. Och sen så kanske vi köper en API-managementprodukt som vi pratar om, som har de här, hjälper till lite med versionshantering och lite andra sådana dokumentation och vad det kan vara, throttling, SLR och sådär. Men väldigt fort ser vi oss alla de här rent praktiskt att det blir en organisationsfråga. Det blir mycket strategi, mycket organisation. Det börjar med teknikfråga på någon IT-infrastrukturavdelning och slutar i organisationsfrågan. Det kan ha att göra med, det kan vara hos en marknadsavdelning hos en bank som ser att man kan börja monitorera och så har man ett intresse där. Men vad vi ser här då, på, till exempel på Arbetsförmedlingen, hur möter man det här då, att det är min organisationsfråga, för att vara lite mer praktisk då. Då har man en organisation som är en integrationscenter. Som är själva plattformsansvarig. Man måste ha någon sån. Man ansvarar för plattformar. Man ansvarar för best practice. Man ansvarar för att man är arkitekter och så vidare. Och så ansvarar man för vissa gemensamma återanvändbara API-er. Och det är lite skillnad mot förr så tänkte vi, finns det integrationscenter, de är en svart låda. Vi stoppar in en fråga om att koppla ihop oss med någon annan och så utkommer en integration. Det är liksom det klassiska sättet då. Man kallar en ICC. Men vi ser ju på alla de här myndigheterna tycker jag som ligger väldigt långt framme då. Där pratar man inte, utan man pratar man istället att det som är ett ICC, det är någonting som är en möjliggörare för andra. Här har man en plattform som möjliggör att man skapar ekosystem med andra. Man har en kompetens som hjälper andra att skapa integrationer, att skapa API-er. Och det viktiga med det är att vi vill flytta, man vill decentralisera, man vill få en bredd i API-integration som man tror är en del av att liksom skapa den här digitaliseringen och få ut så mycket information som möjligt. Då måste många jobba med det. Därför jobbar man med den centrala delen. Där ser man bara till att man håller ordning och reda. Att man har, man paketerar de API som andra har gjort. Man supporterar dem och ser till att de är strömlinjeformade ut. Och så vidare. Och det är så man har tänkt här också. Och sen så låter man verksamheten, eller i det här fallet så är det ju verksamheten plus en utvecklingsorganisation. Det är de som bygger, det är de som vet exakt hur man ska bygga en API. Så har man tänkt. Men sen är det också hur gör man i praktiken för att komma igång då? Arbetsförmedlingen har precis kommit igång med det här jobbet. Och då tänker de ju, ja, men hur gör man då? Det blir så mycket organisationsfrågor. Så då tänker man så här, ja, men vi backar hem nu så vi får någonting gjort. Vi tar den här lilla ICC-organisationen och så får de en liten kärntrupp. De får börja med att bygga API-er. Och så bestämmer vi själva vilka det är vi ska släppa ut externt. Vi orkar inte prata med dem utanför, för vi måste få igång någonting. Och så provar man processer, man provar teknik och så vidare. Så man börjar ändå småskaligt innan man flyttar ut organisationen. Det är väl en väldigt bra lärdom. Teknikmässigt så kan man säga att just, det pratas ju så mycket om såklart cloud-lösningar eller inte. Spelar det någon roll om vi har, man kan tycka cloud eller inte, det är ju bara ett sätt att leverera liksom tjänsterna på. Det är ganska oväsentligt, det är ju såklart. Det är ju nästan man inte pratar cloud längre. Men utom ett fall tycker jag, det är att i alla de här fallen så pratar vi cloud versus om man har liksom infrastrukturen på plats. Det är att det finns någon säkerhetsfråga som kommer upp. Och säkerhet som vi sa förut, det är någonting som vi har svårt att definiera ofta. Och varje organisation definierar det olika.
Så om man inte är van att ha någonting utanför brandväggen i något cloud, då blir det en väldigt stor fråga, ska jag be att få tala om ni inte tror det. Men det kan man lösa ibland. Arbetsförmedlingen har faktiskt löst det genom att de har en sån här plattform, API och integrationsplattform, som är delvis i molnet och delvis lokal. Så de har valt att det som kräver säkerhet kommer alltid tillbaka innanför brandväggen och kollas innan man får göra något mer med den. Så att man kan säga inte helt cloudifierat. Det finns ju många lösningar som är helt cloudifierade såklart, men här väljer man ju en variant då på det. Den här är också open source baserad lösning, och det som man kan säga att någon fördel i det här fallet då, det var att man såg snabbt att man behövde göra en ändring i en del av integrationsmotorn för att stötta just det här nya säkerhetstänket som Arbetsförmedlingen vill ha. Och det gick väldigt snabbt och enkelt att göra, i och med att man hade en helt öppen källkodsbaserad produkt, så kunde man snabbt göra den ändringen och få den godkänd av communityn och godkänd av Arbetsförmedlingen också. Så att det kunde man snabbt komma över, någonting som i en proprietär lösning kanske skulle tagit åratal att få in. Det var ett väldigt praktiskt och bra exempel. Men det är klart att när man väl får till det här funkar, så är det ganska uppenbart att kan vi få fler att nyttja Arbetsförmedlingens information på det här sättet och få kontroll på det, så är det stora förhoppningar att man kan då naturligtvis få fler personer i arbete. Sist och inte minst då Skatteverket. Det var ju Lantmäteriets bild som jag hade där. Lantmäteriet, de släppte ut kartor, det vet ni också, för Minecraft-kartor för hela Sverige. Det blev ju superpopulärt. Och ju tusentals utvecklare som ville jobba göra liksom spel på Sveriges kartor. Bland annat så gjorde ju SMHI en tillämpning där man kunde leka med vad som händer om vattnet stiger, med klimatförändringar så vattnet stiger. Vilka städer kommer försvinna och så vidare. Väldigt populärt. Men Skatteverkets vision, den har vi sett. Alla vill göra rätt för sig. Det är härligt att betala skatt och sådär, som någon känd person sa för länge sedan. Och det är det. Men det har ju verkligen gått. Skatteverket kan vi väl hålla med. De har ju gått från den där fogdestatus till att bli med en serviceorganisation. Och Skatteverket var ju tidiga med, det säger jag bara, bra grejer. Skatteverket är ju så tidiga med sina e-tjänster. Och det har vi vant oss vid, att det är något som fungerar bra. Eller är det någon som saknar det här när man åkte förbi skatteskrapan och stod i kö där 23:59 liksom skulle lämna in? Det är någon som man, det är någon som man ibland saknar med det lite. Det var ändå en viss, det stod folk och bjöd på kaffe och sådär. Ja. Och papperna skulle in. Ja, det är helt otänkbart att det skulle vara så. Det var precis vad som min son som precis har startat ett litet företag då. Han kunde inte förstå att man skulle spara kvitton eller man skulle spara fakturor i papper och sätta in pärm. Vad är det liksom? Vad får man tag i en pärm? Aldrig talas om. Vad man vill göra på Skatteverket för att gå nästa steg. E-tjänst är ju väldigt bra. Nästa steg som de jobbar med nu, det är att flytta ut hela kontrollprocessen. Liksom, vi ska bara vara en möjliggörare för att man ska kunna göra rätt. Och hur gör man det då? Då måste man ha ett medel för det. Det är ju naturligtvis API-er och API-management för att ha kontroll på dem. Och för att flytta ut processen så är det ju en typisk mottagare i redovisningssystem. Och det som händer på redovisningssystem är att det exploderar med såna här molnbaserade, helt automatiserade redovisningstjänster. Och de är ju, det enda sättet de vill jobba med, det är ju naturligtvis automatiserat och maskin till maskin. Så att det finns ett enormt tryck för att kunna hantera och stötta dem. Och samtidigt en enorm möjlighet för Skatteverket att kunna flytta ut liksom, möjligheterna. Ansvaret har man ju kvar med att flytta ut så att man kan göra rätt direkt i sina egna system där man är van. Och då är det klart att det går mycket lättare och enklare. Jag tror att jag pratade förbi bilden här. Jag blev så
Jag blir så exalterad här. Jag är ledsen. Sådär. Precis det där. Det ska vara lätt att göra rätt. Jag tycker det faktiskt är ett väldigt skönt statement då. Här i alla fall Skatteverket på bild på riktigt då. Och det var ju som jag sa. Bara för jag pratade förbi bilderna så tappade jag tempot lite där. Men det viktiga är ju här att det finns ett krav som kommer utifrån. Vi ska kunna, både att man vill flytta ut möjligheten till kontroll, men också de här nya redovisningstjänsterna som egentligen kräver att det ska kunna vara en automatisering då. Och därför man skapar öppna API:er. Och här, man tänker ju likadant här som Lantmäteriet. Vad är ett öppet API? Ja, det är ju inte helt öppet. Här är det ju ännu mer stängt naturligtvis. För att här handlar det ju om en speciell person eller ett speciellt företag som ska identifiera sig. Men det är den typen av öppenhet som man pratar om när det gäller Skatteverket. Man har ju väldigt lite ren öppen data om vi pratar om det på Skatteverket. Det är inte så himla mycket man kan släppa ut där. Men hur man har gjort då, det är ju att vad man känner att man först så tänkte man då att men vi tar ju e-tjänster och så gör vi dem bara till API:er. Men det visade sig att det blir, och det kan vi tänka så, men det visade sig att så blev det ju inte, utan tar man en e-tjänst, vill man göra ett API så är det så mycket mer man vill göra. Och det driver ett API driver ett ofta användarbeteende och en e-tjänst driver ett sällan användarbeteende. Så fort du börjar jobba med API och maskin till maskin så visar sig att beteende blir att man slår på information ofta. Man frågar saker ofta. Och det gör också ställer helt andra krav på organisationen. Det blir ett krav på en serviceorganisation hos Skatteverket som måste kunna hantera både teknik och verksamhet. Tidigare får man ju frågor från slutanvändare och så på ett sätt. Men det är oftast liksom en verksamhetsfråga. Hur funkar den här skatteregeln eller så? Men vad man ser framför sig nu det är att man får frågor från en utvecklarorganisation på andra sidan. Då, som ställer frågan om hur gör jag det här teknikmässigt och hur funkar den här skatteregeln? På Skatteverket så har man hanterat det rent organisatoriskt genom att man har en avdelning som heter kundmötesavdelningen som är ansvarig för helhetsansvaret för en kund. Då. De diskuterar med redovisningsföretag och så vidare. Kommer ifrån mitt utifrån och in, diskuterar vilka API vi ska ha, vilken servicenivå och så vidare. Här tar man in ett serviceärende, kommer in där. Och sen så pipar man den, om det ska vara rent hur det funkar i praktiskt. Sen pipar man det tekniska ärendet ner till en integrationskompetenscenter som sköter det tekniska. Och det verksamhetsmässiga skickar man bort till skatt som hanterar verksamhetsfrågan. Och sen hanterar man den tillsammans tillbaks. Så har man tänkt det ska vara. Likadant här då på Skatteverket så har man precis som på Arbetsförmedlingen och på Lantmäteriet också tagit den här nya tesen till sig att vi ska fokusera på kompetens, arkitektur och möjlighet på vårt lilla integrationscenter. Här har vi plattformen, här berättar vi hur vi ska göra för andra och sen försöker vi trycka ut så mycket som möjligt av arbetet på olika verksamhetsorganisationer. Self-service är ju liksom ett modeord idag. Det är ju det man vill åstadkomma. Så mycket eget, så mycket arbete som möjligt. Få så mycket parallell utveckling som möjligt då. Så då kan man säga att själva fabriken blir ju, API-integrationsfabriken blir ju ute i verksamhetsorganisationen. Integrationscentret tar in alla dessa API-er, paketerar dem snyggt och fint i en plattform så det ser likadant ut. Vi dokumenterar på samma sätt. Och exporterar ut det till externa användare. Och det är ungefär den gången som man gärna vill se idag då. Och teknikmässigt just på Skatteverket så har de ju plockat in en plattform för att hantera hela den här liksom, deras digitala transformation på det här sättet för att kunna möjliggöra att man ska jobba i små grupper och man lägger ett integrations- eller API-ansvar på ett område, skatt för att hantera sig själva, men så fort man ska prata externt med API eller att några fler ska använda det så kommer det till integrationscentret som paketerar det snyggt och fint så att det ser ut likadant och exportera ut det. Så har man tänkt i praktiken. Det som Skatteverket också har sett en väldigt stor nytta av att man börjat jobba
ska vi säga, jobba parallellt. De jobbar med redovisningsföretagen ute som vill någonting. Och så sitter man på verksamheten och diskuterar med dem hur de vill ha sina API och vilken information de vill ha. Och man har börjat med ett arbetssätt där man jobbar med API som är helt stubbare. Det vill säga, det finns ingenting bakom. Och så det blir som ett kontrakt mellan så att säga, Skatteverket och externa bolag. Och kan man efter det då jobba i verksamheten på skatt, så jobbar man och utvecklar samtidigt som redovisningsbolagen på utsidan jobbar. Det är sådana möjligheter som kommer med de här nya plattformarna som gör att man snabbar på allting. Det som man prioriterar på Skatteverket, det är det här nya kravet egentligen på mycket tätare redovisning av arbetsgivare av skatt på individnivå. Förut har man gjort det per år. Egentligen man redovisar varje månad och sen så fixar man till det på slutet. Men nu ska man redovisa från och med slutet på nästa år, så måste man redovisa för varje år. Och då skapar man, och det är det första externa, verkligen nyttiga API. Att då kommer man att kunna redovisa exakt vilken skatt som en individ ska ha per månad. Så det inte blir massa efterarbete och det inte blir fel någonstans. Man kommer tjäna massvis med tid. Man kommer tjäna massvis med pengar i effektivitet. Både på Skatteverket och hos oss som företag. Genom de system vi använder. Sen kommer efter det en rad med API som kommer förenkla för oss att göra rätt. Det är ju superroligt. Så det är inte svårt att se samhällsnyttan i det, som jag redan sagt. En stor effektivisering genom att flytta ut kontrollverksamheten. Och jag tror att det som Skatteverket gör, det är väldigt symptomatiskt för hur myndigheterna ser på sig själva. Att mer och mer service är mer och mer maskin till maskin. Och då betyder mer och mer API:er. Och då måste man ha ännu mer kontroll på dem. Nu säger Helena att jag måste sluta snart. Väldigt snart. Och då har jag bara en liten takeaway här då. Om man kokar ner de där sakerna som jag har pratat om till någonting, så är det egentligen, vi har pratat API:er i 20 år i alla fall då har det varit en ren teknikfråga. Hela det här skeendet vi ser nu, då är det någon sorts, det är en organisation, det är en strategi och organisation runt API service delivery. Det är en helt annan sak. Börja alltid med API-strategi. Vi ser på, vad roligt jag skrivit där, men vad jag menar i alla fall är att vi ser ju att organisationerna som utvecklar förändras. Man har en kärngrupp som är en möjliggörare för många andra att kunna utveckla. Det är det jag menar. Och definiera säkerhet, det är väl något som vi har stött på i alla organisationer, att det är svårt. Och sen gick jag nog bananas på nästa punkt. Det låter ju inte klokt alltså. Men det var som Thomas pratade om. För att jobba med små delar och få snabb utveckling, snabb deployment, continuous integration, så jobbar vi med mikrotjänster. Det ser vi att alla gör. Vi måste ha plattformen på integration, API som hanterar det också. Sist men inte minst då, att tänk på att det här är liksom att open source, där kan man tänka stort, och vi har sett också att man kan faktiskt börja smart och sen skala upp det. Och runt API-management-frågan, som faktiskt vi ser är ett medel, så är det inte teknik som vi såg för några år sedan, utan det är organisation och strategi. Och det är ju faktiskt så att digital transformation genom API-management är faktiskt, tycker vi, hjälper till att göra den här visionen till att vi gör varje dag lite bättre. Med det så tänkte jag sluta. Härligt. Okay.